När AIK säkrade sitt allsvenska kontrakt i höstas gjorde Mohamed Bangura 6 mål på 13 matcher. Tete Bangura, ny för året, sköt 2 mål förra söndagen i 3-0-segern på Råsunda mot Mjällby. Och båda Bangura är forwards. Det här är Tete, nummer 19. Bra start för AIK idag på Borås Arena. Första skottet klarar Jesper Christiansen. Mohamed Bangura, nummer 20, tar emot. Han möter, han springer i djupled och kommer ganska rätt på det här inlägget. Men bollen hamnar hos Tete Bangura, som dock är offside. Bra AIK-spel i den första halvleken. Och efter 24 minuter spel skjuter Tete Bangura. Och på returen från Christiansen gör AIK 1-0. Och det är förstås Mohamed Bangura som gör målet. 6 minuter senare får han bollen utav Robert Åhman Persson. Och klipper till igen. Mohamed Bangura, 2-målsskytt. AIK i en ledning. Vad betyder Bangura-spelarna för er? Idag är det Mohamed som slår till. Ja, de är farliga. De är vassa båda två. Så det är klart, det är en bra spetskvalitet vi har i de två. AIK är bra den första halvleken. Men 2 minuter efter 2-0-målet kommer en reducering. David Elm spelar fram till Niklas Hult. Vi har AIK-ledning alltså 2-1 i paus. Vi gör en stundtals bra halvlek. Vi kommer förstås målen, det är fina mål. Däremot så finns det alltid, som när man som tränare kommer in i paus, finns det alltid saker man vill justera. De stora justeringarna gör Elfsborg med 2 byten, Martin Eriksson och Darin Nomark redan i halvtid. Elfsborg övergår till att spela 4-3-3, skapar chanser, skapar hörnor. Och här skjuter Darin Nomark och David Elm styr in kvitteringen till 2-2. Ja, det är ett skott tror jag, från Nordmark som jag styr in i öppet mål. Så det är inget svårt mål, men det är ett viktigt mål. Vad betyder det? Det betyder lite andrum ändå. Vi jagade ju och kunde vi slappna av lite. 2-2, 63 minuten och 4 minuter senare. Vilken räddning utav Ivan Turina på Martin Erikssons skott. Men den bästa chansen, den har David Elm att bli matchvinnare. Turina räddar igen. Det kunde ha varit 3. Du har en jättechans när det är 5 minuter kvar. Ja, fotbollen gick bra träff på Lasses frispark, men på något sätt så gräver han ut den ur målet och ja, så är det. David Elm inblandade i båda Elfsborgs målen, men framförallt nöjd med spelet i den andra halvleken med 4-3-3. Alltså, vi ändrade taktik lite och fick upp lite mer folk i anfallet och kunde hålla kvar bollen och trycka tillbaka dem och skapa en hel del lägen faktiskt. 4-3-3, det kanske så Elfsborg borde spela lite oftare? Ja, det kändes rätt bra i alla fall. Vi får väl se vad som händer. 2-2 på Borås Arena och AIK alltjämt obesegrat i årets allsvenska.